är väldigt klarsynta när det gäller. Är det jag menar, ni har också rätt att blicka fram. Är det jag menar, så att ni går in i väggen. Är det jag menar, ni går. Polisen, det är Mikael Lill från rakt igenom, om du frågar mig. Ja visst, allt de har fått fram i vittnesväg, va? Det är Kiki Dagens. Vad Ekborg? Lever han? I så fall varför? Åh, som det har längtat efter mig.